Det sitter en lapp i Hansens mataffär där det står: har du ett megastort problem som behöver lösas? Eller bara behöver ett gott råd? Ring eller mejla mig. Jag fixar biffen, trots att jag är vegetarian. Hälsningar, Dolf. Det är Dolf Fransson som har satt upp lappen. Och även om han inte är supersmart eller stark, så fixar han det mesta ändå. Hallå, det är Dolf här. Jag fixar biffen, kokt eller stekt. Välj själv. Hej Tord, vad är problemet? Störiga grannar, säger du. Vadå, hur stör jag då? Oj, jo, det var ganska störigt. Men varför går du inte själv och säger åt dem? Ta det lugnt, jag fixar biffen. Vad det låter mycket. Det är helt sjukt. Så här mycket kan det låta. G. Hansson, G. Bett. Där är det. Ja. Hej, jag är Dolf. Jaha, själv heter man Getan. Du, Tord vill att ni ska sluta spela. Men herregud, jag och mitt band måste faktiskt repa. Vi har spelning i Globen om 2 veckor. Förresten, Tord är bara avis för han inte får vara med i vårt punkband. Hej då! Inte bara det här. Dolf sprang ner till Tords lägenhet. Hej Tord, det är jag som är Dolf. Hej Dolf, har du fått dem att sluta än? Nej, de sa att du egentligen var avis på deras band. Är det sant? Nej, verkligen inte. Eller, vem försöker jag lura egentligen? Ja, jag är avundsjuk. Jag vill också spela i band. Är inte du lite väl gammal för det? Men det är mitt största dröm. I 40 år har jag stått framför spegeln och spelat på min gitarr. Och låtsas att jag varit Jimi Hendrix. Det är mitt enda hopp. Du måste hjälpa mig, Dolf. Okej, sluta lipa. Ja, jag lovar. Dolf sprang upp till gittan igen. Hej igen. Men vad är det om? Fattar du trögt eller? Tord måste få spela mer. Han är grym på gitarren. Det kan du fet glömma. Han kommer aldrig bli punkare. Han har ju fastnat i systemet. Han är ju för fan en panschis. Men han kan väl spela i band även om han är gammal? Nej, det kan han inte. Hej då, igen. Dolf går ner till Tord för att fundera en stund. Och till slut kommer han på vad han ska göra. Tord, jag har kommit på vad vi ska göra nu. Jaså, hur då? Du måste bli en punkare. En punkare? Och kära någon, hur skulle jag kunna bli det? Ta det lugnt, jag fixar biff. Dolf börjar rota i Tords lägenhet i jakten på att hitta någonting som skulle kunna göra Tord lite mer punkig. Den här måste han ha. Den här kan ha runt halsen. Och den här blir skitbra. Hej, ta på dig den här och häng den över halsen. Men jösses, behöver jag verkligen allt det där? Ja, jag vet vad jag gör. Jag kan allt. Spela på gitarren nu. Menar du så här? Lite så här kanske? Ja, fortsätt. Jag går och hämtar gitarren. Men vad fasen är det här? Det är nya Tord. Tord, hoppa lite och sväng movet. Ja, precis så. Vad tycker du då, gitarren? Fortsätt. Det är ju hemskt. Han spelar ju dansband. Tord, du kommer aldrig vara med i mitt band. Men det är min största dröm. Det är ju hemskt, han spelar ju dansband. Du kommer aldrig vara med i mitt band. Nej, nu skiter jag i vad du tycker. Tjenare, vilken attityd. Jag har aldrig sett någon så punkig. Förlåt, jag blev bara så arg. Fasen Tord, vill du vara med i mitt band? Du är ju grym. Ja, jättegärna. Åh, vad roligt. Om du bara gör som du gjorde nyss. Tänk att jag får vara med i Gittans band. Ja, klart du får. Jag sa att jag skulle fixa biffen. Jag är Dolf. Det är ju helt otroligt. Och att få spela på Globen. Ja, jag fixar ju. Du kan inte ana hur glad jag är, Dolf. Ja, Tord. Jag sa att jag skulle fixa biffen. Jag är Dolf. Och jag är Tord. Ja, men jag är Dolf. Och jag är Tord. Dolf fixar biffen gjordes av Olle Blomström och Jenny Ölund. Övriga medverkande var Per Landin och Matilda Kilberg.
Musiken gjordes av Olle Blomström. Producent Carl Magnus Helgegren och exekutiv producent för Petri Bubbel, Karin Grönberg.